och till bordet nu har vi finns Jakob Borg. Hallå Jakob. Hallå. Ja, hur var känslan att komma igång efter? Dejligt. Öliga dejligt att komma igång och inte minst att vinna. Och hvis vi tar här som du har haft skian, hur är det för vi ligger stöva? Jag är öliga för så mest inte snäggat skian. Men jag blev öliga tonker och blev sett någon så till jag ska några minuter i bein för jag komma helt upp här som jag själv halt jag är. Men har dejligt att få först minuter där och inte mest snäggat skian så jag går vanligt. Och jag har hästen 05 så är det kanske inte för exakt att touchet där visste var det bästa. Så det kom. Ja, det var jag alltid varit så i perioden att Cordelia väl det första kvarteret. Och så låt han på den vinsten men så då så touch minuterna alltid vi tog fullständigt över efter. Och på samma sätt och i förra nej sätt någon det var i perioden när vi stod öliga väl men så visste koncentrationen och det måste lära oss till att det måste för och skulle väl inte alltid på toppen och så har vi råd till att vara för slackare. Var då att teknoborgen så det kunde distan att detta skulle avgöras kött och väl? Ja, Marla minne som vi pratade vet ju om förra dagen att man blir för skuld vid här trusty. Och ta matan vi gör det på att det är aggressivt och från början att han inte följa det här när jag kommer efter och det är alltid vi avgör också tulja till bättre. Så ska jag säga att han var ju lilla manna i och det var sitter all up för det här och det var mig värre som är barst vid. Han var otroligt rask men allt där. Det är slänt jag fick alltså inte köra det mer än en två för alltid så. Det är ju äckligt men här står jag alltid väl först att Tesla så och så det är. Tar man 8-3-0 och man vet att serien är i handen och man vet man har en äcklig torsk för uppgave utöver till skurrstäm mot Vikinge. Är det så ett annat ställe man för ner tempo? Ja, det gör man alltså. Och det är mer inte challenge så det är kanske inte naturligt. Vänjaren taggar så gör tvär taktiska utskiftningar Sunne fick spark ta så valde att spärra han och vi hade så i men fall också i halvleken. Så det gör tvär utskiftningar i halvleken. Det är tecken på att vi vill det till det här programmet efter det till hösten och så att månader. Så det syns kanske schalt där man först inte sitter ner i tempo och man fokuserar kanske inte på att nästa distan kanske tyvärr kan man säga. Tar skoras till 3-1 och har en rimmar möjlighet till att göra det till 3-2. Är det tagit vakna efter? Ja, jag hade inte chans att jag hade inte var så rimmar möjlighet. Det har gått skott, okej gått skott av Christian, ja. Men jag hade mina allt hade under kontroll där bara gått nog klara Charlie Halton men nej men det hade stört att ha gjort det. Vi var för slapper där, och inte even det. Men som Charles säger, det har alltid varit reaktion här. Bara vi reagerar väl på det. Vi står inte mer kompakt i rätt defensivt. Och så kort vi hade kort det här inte. Det syns det var rätt. Titt har så Jan Pedersen och Michael Thomasen som väljare. Är det så att Michael han tar sig pep talk och Arne Distin och Jan analyserar att han har bytt här. Ja, tar två supervänner öl image på vad som mata. Man vet att Michael som spelar han ölja så ser aggressiv och livs neck med nöjta på att aggressiva matan och det är super att ha det här för Kyle nu. Och Jan kanske sent Martin han avslappa ja så samma för att här bara ölja väl där och när det tracken och så inte så att Michael är upptakna och Jan annonserar att det släcker så snart. Här finner väl det att syna medlen och fördela väl med. Jakob Hannes var här och tog sig om att flocksmän har reorganiserat sig. Hur stöttningar mycket är det att som man ser stolsvärst runt om vattnet stolen till tickon att han blir bedskipare? Det är otroligt område. Man minns det minns otroligt väl till att börja och hade ju chefens ta var Hannes så att vi tar Rasmussen Sankvällen när vi är snett. Det var ju fantastiskt. Så jag kunde komma upp här efter så det är otroligt att jag hjälpt brocken och spelaren vi hade det smärtsamt där Sälja Västerhav någon och Eisnen nu var det så 8-4 mot Ripström att det hade öle hyggligt Arne Distin och är där Peppa kan annan upp och under Distin Eisnen stod där linjen väl så jag hoppas att han kan blå vi och ganska vända så först få fler limren ner till fällan så det är ju mot att det är viktigt för Jakob och spelare. Nu skulle det så möta Vikinge utöver som en så Ebeströmer har melta äckligt högt. Jag notar som korspel men mer om guldkronor och annat. Kvart är så gott urslut i Sarpsborg är det att hålla det stiget som man häver tar matchen av vattnet eller hur högst står det? Ja, så man ska passa sig på kan man säga men alltså men jag tror inte så att här skulle vara
så är det bättre vid så vi kunde köra inte för ändå få altruistin så vi sanda kompakter och skåra bara chanser så vi och var färra skapa. Men statistiken säger till att det är så på sälja jag kan spela mot Wichita. Så kanske är det lite fräs vi tar ena stigen men det ska inte över om till vi färra så att alla team stigen till att Tali är full manager så det är nu att ta då inte så mycket analys ska vara nästa gång. Hur svårt nästa det när det så lätt vändning till en hör påskaskran? Ja. Det var lätt vändning i morgon och så kan inte här är i morgon så säkert för i mig där som Chelsea till nästa nu. Så det ska inte passa in det hela så man märker sig väl att nu man kommer igång till att nästa kommer till en här uppstarter och men det mesta av kroppen det aldrig det gör. Och man släpper kanske ha fri länka för det och är påska det. Ja. Det är alltid minst lika viktigt att Eisen ger fri ratatouille och man släpper av sig familjen. Det är minst lika viktigt uppbyggan som Eisen knocklar verkligen. Ja, men Jakob gott att söka efter och i Vodafone helt med. Ja, det är fantastiskt att vara där. Ja. Och vi tar oss där nu så. Tack för Jakob. Ja, och vi